Välkomna ska ni vara till detta digitala bokseminarium för boken Sysselsättningskoden. Och författarna har jag bredvid mig här, Stefan Kalén, till vardags, chefsekonom på, och ja, med mera på Handelsanställdas förbund. Ekonomhistoriker i botten. Och bredvid sig har han sin medförfattare sedan många år tillbaka, Christer Persson. Utredare får man nästan sammanfatta med ett långt förflutet i regeringskansliet under socialdemokratiska år. Och på LO också. På LO under väldigt många år. Och därefter fritt i, som utredare i fackföreningsrörelse och ibland för statliga organ och så vidare. Jag som säger detta heter Daniel Suhonen och är till vardags chef på den fackliga tankesmedjan Katalys. Och vi är väldigt glada att få vara gäst för det här seminariet. Tillsammans då Katalys, Leopard förlag och etc. som ger ut boken. Och självklart ABF Stockholm som sköter den här sändningen. Och som de flesta har noterat, med oss ikväll här har vi både Göran Persson, tidigare partiledare för Socialdemokraterna och statsminister, finansminister, utbildningsminister med mera. Men vi har också Susanna Gideonsson, LOs ordförande och tidigare ordförande i Handelsanställdas förbund. Och vi är naturligtvis väldigt glada och stolta att ni är med här som expertkommentatorer. Och jag har redan sagt det när vi har förpratat lite här under dagen att tanken är ju så att säga, det här är ju i ABF-huset i Stockholm. Vi längtar alla till sommaren, vi längtar alla till när vi kan ha fysiska möten igen. Men vi vill också ha ett samtal här om den här viktiga boken i arbetarrörelsen. Så att vi tänker oss att detta är ett fritt och öppet samtal mellan vänner i arbetarrörelsen helt enkelt. Och ämnet är denna bok, Sysselsättningskoden, och alla de frågor som är liksom vidhäftar detta. Jag tänker så här att er som vi har nu med på länk, för strax ska Stefan Kalén och Christer få berätta lite mer ingående om sin bok i 35 minuter ungefär. Och sen kommer både Göran och Susanna att få ge varsin reflektion, kommentar, liksom analys av boken och föredragningen. Ungefär 10 minuter var. Och därefter ett samtal. Men eftersom ni är med på länk och sitter på olika platser i Sörmland och i Västerbotten, så tänkte jag fråga om ni har någon så här reflektion kring det politiska läget så här inledningsvis, Göran och Susanna. Och lite grann, som ni ser det från era horisonter, vilken så att säga fråga, vilket perspektiv just nu skulle vara den kanske mest lågt hängande frukten för arbetarrörelsen att liksom plocka ner och ta tillvara i vårt läge som vi befinner oss i. Vill Göran börja? Jag tycker det är bättre att Susanna får börja faktiskt. Ja, precis. Okej, om jag ska bara säga det mycket kort och med en sammanfattande. Jag har egentligen två saker, men det allra viktigaste det är att vi måste se till att få full sysselsättning. Och då full sysselsättning på riktigt. Och detta som ett led i den andra viktigaste frågan som jag ser för socialdemokratin nu och de kommande åren, det är att återigen öka jämlikheten i vårt land istället för att gå i motsatt riktning. Så jag stannar där. Mm. Jag instämmer i vad Susanna säger, men lägga till då en egen fråga. Jag tycker att det är väldigt viktigt att vi fullföljer pensionsreformen.
Vi har troligen världens bästa pensionssystem, med den lilla defekten att det ger för låga pensioner. Och tittar man på den idé vi hade med den pensionsreformen, så var det ett högre avgiftsuttag faktiskt som skulle ha skett i systemet. Se till så att det rättas till. Höj pensionerna och tala om att det kostar pengar och att det är en solidaritetsfråga i samhället. Är en väldigt bra fråga. Både i sak men också politiskt kopplat till det socialdemokratiska reformbygget. Tack så mycket. Två väldigt bra svar. Pensionerna, jobben och jämlikheten. Det känns ju som ett bra upplägg här för Stefan Christer. Tack så länge, Susanna och Göran. Och då lämnar jag över ordet till kvällens ändå huvudpersoner, författarna till den här boken Sysselsättningskoden. Och jag har tänkt att göra det som så att ni har skrivit en, i mitt tycke, eminent, intressant och spännande och viktig bok. Och nu får ni 35 minuter ungefär på er att beskriva den boken, innehållet och era slutsatser. Så att jag kommer vara tyst, ja, ni får tala. Vi har gjort upp en sån arbetsfördelning, Stefan och jag, att jag börjar. Och sen ska vi försöka på varje avsnitt dra ut de viktigaste slutsatserna, både när det gäller analysen men också när det gäller förslagen. Om jag bara lite kort börjar hur vi såg på den här frågan när vi började för ett antal år sedan. Så vi pratade mycket om arbetslösheten och vi reflekterade när det gäller två punkter framförallt. Det ena är hur kan vi, så att säga, hur står folket ut, eller hur kan vi acceptera en arbetslöshet som är så pass hög ändå som den har varit i Sverige sedan flera decennier. Och vi drog också en lite försiktig slutsats att det kanske är en tillvänjningsprocess som har börjat nu. Man anpassar sig till detta. Människor kanske inte räknar med full sysselsättning längre, även om det är en helt avgörande och viktig fråga och så vidare. Så att det är det vi slogs av när vi började det här arbetet. Om jag nu då direkt går in på så att säga första avsnittet där, och det är ju en slags självklarhet men den är väldigt viktig, nämligen arbetslöshetens skador. Alltså vi har då en genomgång av arbetslöshetens effekter och framförallt skadorna, och de skadorna är ju relativt väl belysta idag. Man har alltså bra kontroll över de här skadorna, man har forskat väldigt mycket. Om vi då börjar med, ser vi den bilden där? Ja. Så kan vi säga att arbetslöshetens skador lite kort kan sammanfattas då på några punkter. Det ena är att man vet mer och mer att det är ett hot mot folkhälsan. Det innebär alltså stora problem både för den mentala och den fysiska hälsan. Det vet vi. Det finns forskare idag i socialmedicin som säger att arbetslöshet dödar till och med. Vi har med några sådana så att säga hänvisningar i vår bok. Det leder också till social utslagning. Jag behöver inte kommentera det närmare. Det leder också till, som vi har sett här under lång tid, att löntagarnas position på arbetsmarknaden har försvagats. Det är ju signifikativt både för Sverige och för många andra länder. Arbetslöshet ökar också ojämlikheten. Det är en skillnad på inkomster när man jobbar i förhållande till när man står utan jobb. Även om man har en bra a-kassa, så blir det skillnader. Och det undergräver de offentliga finanserna och en långsiktig finansiering. Och det tycker jag är viktigt att understryka, just att det undergräver det. Det är ju bara att titta på. Man kan ägna sig lite kort åt att räkna på en man eller kvinna som är arbetslös och se vad det betyder för de offentliga finanserna när han eller hon får ett jobb. Både i ökade skattebetalningar men också minskade offentliga utgifter. Och inte minst så är det här en grogrund, en hög arbetslöshet under lång tid, för högerpopulism och främlingsfientlighet. Sen anser det vi självklart att vi måste tillbaka, precis som Sanna sa, till full sysselsättning. Det finns ingen definition av full sysselsättning, men vi anser att ett antal kriterier bör uppfyllda, och det är inte så att vi uppfinner hjulet på nytt, utan det finns ju andra bedömare som har kommit till de här så att säga kraven. Det ena är då givetvis att arbetslösheten måste sänkas. Vi binder inte upp oss för någon särskild nivå, men rimligtvis är väl att vi går då från, nu har vi mycket hög arbetslöshet på grund av corona, men annars har vi legat på 6-7% ner till 4% som ett etapp.
så att säga. Det är det ena. Det andra är att det här ska inte åstadkommas med att man så att säga förtidspensionerar arbetskraft eller så. Det ska åstadkommas genom en ökad sysselsättning, flera jobb. Och sen tredje kravet för full sysselsättning, det är att arbetslösheten, sysselsättning och arbetslösheten ska vara jämnt fördelade. Som vi kommer till sen så är det så att vi har fått en kraftig ojämlikhet när det gäller både arbetslivets villkor men också hur arbetslöshet och arbetsmarknadsdeltagande är fördelat. Och sen ska då, kan vi inte acceptera den anglosaxiska modellen i USA. USA har en relativt låg arbetslöshet även om det finns statistiska problem där. Men det är ju till priset av att du har väldigt dåliga jobb. Jobb under kollektivavtalsenliga löner och dåliga arbetsvillkor. Folk inte kan leva på helt enkelt. Det anser vi inte är acceptabelt. Utan full sysselsättning ska också klaras med bra jobb. Ja, och vi har ju försökt att ha en liten genomgång hur har tankarna varit kring frågan kring full sysselsättning och hur har de olika ideologiska perspektiven funnits på den här frågan. Och vi är inte ensamma om att säga det här, ska jag säga, att det är ett ganska stort forskningsfält som faktiskt nu pratar om den starka påverkan som de nyliberala ekonomiska teorierna haft. Det finns ju både ett naturrättsligt synsätt, men vi har kanske framförallt haft fokus på den ekonomiska doktrinen som i stort sett bygger på att man utgår från att marknadsmekanismen är starkt självreglerande. Man motsätter sig i grunden en aktiv finanspolitik och makroekonomisk styrning från staten. Man tycker inte att den behövs eftersom marknaden är så pass starkt självreglerande. Och man anser egentligen inte att det går att långsiktigt påverka sysselsättningen med ekonomisk politik. Och därför så fokuserar man på ett antal stelheter på, som man kallar på arbetsmarknaden. Och man pekar på att det är egentligen samma lösningar. Sänkta skatter, sänkt a-kassa, försämrade socialförsäkringar, anställningstryggheten, fackföreningarna är en stelhet helt enkelt i ekonomin. Och allt det här bygger på att man ska öka det man kallar för drivkrafter till arbete och man förordar också privatiseringar och avregleringar, besparingar i välfärdsprogram och marknadsstyrning. Vi har också då tittat på hur det här har liksom skiftat och bara för att ge en liten grund för det här så har vi då sagt att det finns ideologiska motpoler i det ekonomiska tänkandet. Här är det naturligtvis så att vi har förenklat det. I frågan kan ju gå ner väldigt mycket på djupet. Men när vi pratar om ett pre-keynesianskt eller ett nyliberalt tänkande så är det så att man tycker att efterfrågan har en ganska ringa betydelse. Ja, i teorin har den egentligen ingen betydelse alls för produktion och tillväxt. Och vi har exemplifierat det med tankegången att utbud skapar sin egen efterfrågan. Att efterfrågan egentligen inte har någon roll alls att spela. Och det här bygger också på att man har en tro på att marknadens förmåga är självläkande, statlig inblandning i marknaden leder fel och att ekonomisk politik inte kan lösa arbetslösheten. Och vi försöker kontrastera det mot ett mer keynesianskt, post-keynesianskt eller grunden vad arbetarrörelsen många gånger har sagt. Det är att efterfrågan är central för både produktion och tillväxt och att den kapitalistiska marknadsekonomin har en instabilitet som måste hanteras med hjälp av en statlig inblandning i ekonomin. Och också att en aktiv ekonomisk politik är nödvändig även på lång sikt. Därför att om man misslyckas med stabiliseringen under väldigt lång tid får man en låg efterfrågan, vi får en strukturarbetslöshet. Så att konjunkturmisslyckande blir ett strukturellt problem till slut. Och till sist så är det ju så att de här olika policyåtgärderna handlar ju väldigt mycket då om att, som var tidigare, att eftersom det inte går att påverka så mycket så har man utifrån det nyliberala synsättet en väldigt starkt fokus på stela arbetsmarknadsinstitutioner. Medan det andra synsättet har snarare en motsatt inriktning. Det handlar om en hög a-kassa och höga skatter, stärkta löntagarpositioner. Och framförallt att man tror på en stor offentlig sektor med begränsat marknadsinslag och starka fackföreningar. Och när vi har tittat över det här så försöker vi bara visa att det här har skiftat i historien.
Den ena mer nyliberala inställningen har varit väldigt stark under mellankrigstiden, men man fick en förändring där. Det här andra synsättet var väldigt starkt under den aktiva finanspolitikens gyllene år, som vi kallar dem för. Sen hände det någonting under 70-talet. Vi fick en massarbetslösheten som återkom 74-75, dock i Sverige, där vi ändå höll ut fram till 1990. Och så fick vi 90-talskrisen. Men det vi påpekade, vi ser i den här historiska utvecklingen, är att de gånger vi har levt under full sysselsättning så har det faktiskt varit mera det ekonomiska tänkande som domineras i arbetarrörelsen som varit gällande. Och framförallt pekat på efterfrågans stora betydelse. Ja, som en utgångspunkt för vår analys är det viktigt också att säga det och vara hederlig, att den svenska arbetsmarknaden är alltjämt stark. Det går inte att komma ifrån. I en internationell och även delvis lite av historisk jämförelse så är arbetsmarknadsdeltagandet, och med det menar jag både sysselsättning och arbetskraftsdeltagandet, högt. Väldigt många människor ingår i arbetskraften, söker arbete om man inte har det eller har en sysselsättning. Och vi har en hög sysselsättningsgrad också. Så det är ingen tvekan om, och det har vi framförallt genom att vissa grupper som kvinnor, småbarnsföräldrar och den äldre arbetskraften, där är sysselsättningsgraden mycket hög. Akilleshälen är, vill jag säga, och det är det vi siktar in oss på, det är den höga arbetslösheten. Och där har vi inte efter 90-talskrisen fått ner arbetslösheten till acceptabla nivåer. Utan den har legat så högt att vi kan, tycker jag, med fog beskriva den som en massarbetslöshet. Och nu är den ju uppe, men det är ju speciellt under corona. Men vår analys, den utgår ju då från, så att säga, en lång period fram till 2019. Sen corona, måste man vara varsam och göra analyser av corona, för det är mycket speciellt. Utan det är fram till 2019, då gäller de här slutsatserna. Här är det en bild som visar arbetslösheten i Sverige under lång tid, 16-64 år. Och här ser vi ju då hur arbetslösheten svänger, och den är ju väldigt har ett tydligt konjunkturmönster. Vi hade en arbetslöshet fram till 90-talskrisen som var mellan 2-4%, och sen 90-talskrisen innebar då en femdubbling från ungefär 2, där hade vi nästan överfull sysselsättning, och sen var den uppe i 10-11%, och sen gick den ner då, och sen under de här kommande åren, andra hälften av 90-talet, gick ju arbetslösheten ner, och vi hade, det kommer Göran ihåg, en arbetslöshet på 4% år 2000. Jag hade ju förmånen att jobba då med Göran i statsrådsberedningen, och det var ju klar framgång. Nu kan man inte jämföra den nivån där, därför att definitionen av arbetslöshet har ändrats, va? Men det var ändå en låg arbetslöshet då. Och sedan har det då gått upp i finanskrisen, och sen går den upp här nu under corona, och det finns ju olika prognoser hur nu vet vi hur den utvecklas, men hur den kommer att utvecklas, va? Vi har alltså krisen på 90-talet. Det har inte skett någon rejäl återhämtning, och det beror ju då på att nedgången av arbetslösheten har inte varit tillräckligt stark under högkonjunkturer. Och vi har inte lyckats tillräckligt begränsa arbetslösheten under lågkonjunkturen. Och det har då tyvärr skapat en långsiktigt hög arbetslöshet som i sedan har gått över till en långtidsarbetslöshet. Och som jag återkommer till här nu, så har ju det lett till att vi har alltså grupper idag som inte kommer in på arbetsmarknaden, står långt från arbetsmarknaden, och de grupperna svarar för merparten av dagens arbetslöshet, och det leder då till en strukturarbetslöshet. Och det är ju en teknisk term, men det innebär i princip att arbetslösheten är väldigt fast cementerad, och den är mindre beroende av konjunkturväxlingar. Och det är ett stort problem, och det ägnar vi väldigt mycket åt i boken, just att beskriva det, så att säga. Och sen har vi då sysselsättningen. Det är ju en spegelbild. Vi ser då hur sysselsättningen dök 90-talskrisen, och sen gick den upp andra hälften av 90-talet, och sen något ner. Det var en påtaglig nedgång, men den var inte så stor som ni ser jämfört med 90-talskrisen. Och sen har vi haft en god utveckling under hela, kan man säga, från 2000-talets början ända fram till 2019.
Vi hade en konjunkturavmattning 2019 och före coronakrisen, den har ju givetvis förstärkts genom coronakrisen. Och sen finns det då olika prognoser hur det kommer att se ut så att säga genom corona. Det vet vi inte idag. Sannolikt blir kanske inte nedgången lika stor som man trodde i de första prognoserna. Ja, det som har hänt, och det är det nya, och det är det som är det allvarliga, och det är det också som gör att det blir svårare att bekämpa arbetslösheten och komma tillbaka till full sysselsättning, det är att vi har grupper nu som är väldigt utsatta eller som har en svag konkurrensförmåga, låg anställningsbarhet. Och där finns det väldigt bra analyser från Arbetsförmedlingen som har gjort det i flera år. Och här har vi då två kurvor. Den blå kurvan som visar arbetslösheten för de här utsatta grupperna. Och det kan man säga är i korthet de som kommer från länder utanför Europa. Alltså invandrare som kommer utanför Europa. Det är de som har nedsatt funktion, alltså inte tillräckligt produktiva. Alltså personer med funktionsnedsättning. Det är lågutbildade, och de lågutbildade är de som då har bara förgymnasial utbildning. Alltså inte gymnasiet utan högst grundskolan. Och sen finns det då, man brukar också räkna med en del av den äldre arbetskraften. Och här är det så nu att den här gruppen, den svarar idag för 70-75% av de arbetslösa. Och det har gjort under lång tid, och den har ökat då de senaste 10 åren. En ökning under lång tid. Och coronakrisen, där har det även den här gruppen ökat, men även andra grupper. Det som skiljer lite coronakrisen från andra, det är att den slår ju även mot grupper som har en relativt stark ställning på arbetsmarknaden med en god utbildning och så. Men det nya är, och det allvarliga, det är ju tyvärr att vi har fått den här sammansättningen av arbetslösheten. Och trots att vi har haft en mycket god utveckling, det har vi haft de senaste 5 åren, om vi utgår från 2019 och 5 år tillbaka, så har inte arbetslösheten kunnat pressas ner. Och det beror ju bland annat på att vi har den här gruppen av människor som står längst från arbetsmarknaden. Ja, och arbetslösheten är ju också, som Christer var inne på, i grunden väldigt mycket också ett utbildningsproblem. För det vi ser är det att arbetslösheten har ökat kraftigt bland de som är kortutbildade. Och vi ser en långsiktig ökning. I det här diagrammet så visas det i den blå linjen tusentals människor, alltså de som arbetslösa som saknar gymnasie- och grundutbildning. Och den lite mer orangea visar andelen av de här arbetslösa som saknar nioårig grundutbildning. Och när man ser den här bilden så ser man att från under hela 2010-talet, alltså före coronakrisen, så har vi haft en långsam ökning av gruppen som är kortutbildade bland de arbetslösa. Vilket är en del av det som Christer var inne på, så är det som kallas för utsatta grupper. Och för att understryka det här med har vi också tagit en bild från när vi var i toppen av högkonjunkturen, det vill säga hösten 2018. Och här vill man nog understryka att utbildningen har en stor betydelse för arbetskraftsdeltagandet. Det ser vi, det är de gråa linjerna där vi tittar totalt, att där är arbetslösheten väldigt låg, medan den är hög bland de som inte har en förgymnasial utbildning. Men vi ser också det tydliga mönstret att det är utrikesfödda, födda utanför Europa som har drabbats hårdast. Och det man kan notera är att även bland de som har en hög utbildning bland dem så är arbetslösheten alldeles för hög. Men när vi visar det här vill vi också understryka att vi tar upp i boken det som många känner till, att en stor del av jobbtillväxten har gått tack vare att vi har haft en stor grupp utrikesfödda. Att ungefär 80% av jobbtillväxten har gått till den gruppen. Och utan den gruppen så hade vi inte kunnat haft den kraftiga expansionen av sysselsättningen som vi hade. Så att det finns två sidor av det här, men just för arbetslösheten så är det en grupp som är väldigt och sidosatt i arbetskraften. Ja, just det. Det vill jag också till Stefan säga, att av de nya jobb som har kommit till de sista åren så är det en stor andel med utrikes bakgrund. Men 9 av 10 av de jobben
har gått också till personer som har minst gymnasieutbildning. Mm. Så de som inte har gymnasieutbildning idag, det kan vi säga, de har mycket stora svårigheter att etablera sig på arbetsmarknaden. Mm. Långtidsarbetslösa, jag läste här när jag kom till det här seminariet en intressant rapport av Arbetsförmedlingen som har ägnat sig bara åt detta. Som den rapporten har bara fokus på långtidsarbetslösheten. Och det vill jag nog säga, det är en riktig sprängkraft i den här. För det första då, här visar ju då långtidsarbetslösheten i procent, men jag tycker det är viktigt i sig, men skälet till att den går ner här, den har ju gått upp hela tiden som andel av den totala arbetslösheten, men att gå ner det beror nu på att coronakrisen har lett till en jämnare fördelning, om man får säga så, arbetslöshet. Det är grupper då med högre utbildning som nu blir arbetslösa också. Akademikerna då, de har skrivit en rapport där man tar upp bland annat det här, har idag över ungefär 100 000 akademiker som är arbetslösa. Så många har det inte varit någonsin eller på mycket länge. Men långtidsarbetslösheten i siffror är oroande, som sagt var. Här är det några siffror, vi visar på en kraftig ökning, och ska man gå ännu längre så ligger den nu på från första månaden i år på dryga 180 000 långtidsarbetslösa. Så att säga. Så det är väldigt allvarligt, får man säga. Långtidsarbetslösheten under tiden sysselsättningen utvecklades bra ökade inte så mycket, men den minskade inte heller, utan den låg relativt fast i nivåer, så att säga. Så vi fick inte ner den heller. Och det beror ju nu på det jag säger här, nämligen att 8 av 10 långtidsarbetslösa tillhör just de här grupperna. 8 av 10 arbetslösa tillhör de här grupperna. Och då talar vi om långtidsarbetslöshet 12 månader. Va? Det finns lite andra mått, men 12 månader är internationell användning också. Tittar man på de som har varit arbetslösa i 24 månader, 12 månader, så är det 90% i denna grupp som tillhör de här utsatta grupperna. Så det, alltså, långtidsarbetslösheten är de här utsatta grupperna. Och det är då inte konstigt att långtidsarbetslösheten inte har gått ner och att den också ökar nu. Men nu ökar den också även i andra grupper. Det här är ett allvarligt. Sen har vi med det här, de två diagrammen som visas här nu, nämligen fattigdomen. Det vi vet alla, det är ju att inkomstskillnaderna och inkomstomjämlikheten har ökat i Sverige under lång tid, sedan 80-talet och sedan 90-talet. Och det är många faktorer som ligger bakom det. Men en faktor som vi vet idag, det är att man kallar det för välfärdsstatens omfördelningseffekter. Alltså socialförsäkringar, bidrag plus skatter har blivit mindre effektiva att omfördela hushållens inkomster. Och där syns bland annat genom att den relativa fattigdomen, det är inte den absoluta, utan de här grupperna har ju fått standardökningar, men de har halkat efter övriga grupper. Här visar ju nu, och det är något nytt, det har vi inte haft tidigare, nämligen att vi ökar den här relativa fattigdomen bland grupper som är beroende av socialförsäkringar och bidrag, arbetslösa och sjuka. Och det skedde framförallt genom de förändringar som den borgerliga alliansen genomförde 2006-2014. Och sen en annan bild som visar rätt så tydligt att Sverige har fortfarande internationellt sett en relativt jämn inkomstfördelning. Men inkomstskillnaden har ökat mycket kraftigt. Jämlikhetskommissionen säger, jag visste inte det själv, att det är Nya Zeeland och Sverige. Där är de två länder där inkomstojämlikheten ökar så snabbt. Mätt med det här måttet, det finns ett mått som heter Gini-koefficient. Det är ett samlat mått på inkomstskillnad. Så det är också en allvarlig utveckling. Ja. Ja, vi har också försökt att titta på lite diskussioner som har skett om förändringar i den kapitalismen sedan 70-talet och vad det kan ha haft för betydelse för den här med arbetslösheten, för att göra den här diskussionen lite mer kvalificerad då. Och en sak som vi har ett särskilt kapitel om, det är det som vi kallar för finanskapitalismens utveckling från 1970-talet i västvärlden, sammanfaller också med den arbetslöshetsexplosion som skedde framförallt i övriga västländer. Vi ska komma ihåg att Sverige dröjde det fram till 1990 innan vi fick den. Och här har det skrivits oerhört mycket om nu. Det vi vill kunna fokusera på det är att när vi fick en situation där finansiella motiv och tillgångar fick en större roll i samhällsekonomin i jämförelse med produktionen, och att det ledde till en ändrad ägar- och företagsstyrning som mer och mer prioriterade det kortsiktiga beteendet som handlar om att maximera aktieägarnas avkastning.
Och företagen prioriterade nedskärningar och kostnadsjakt som bidrog till mer slimmade arbetsorganisationer, minskad bemanning och framförallt, som vi ska visa snart, också en ökad användning av instabila anställningsformer. Här finns också det som man brukar prata om, problemet med överskuldsättning och ökad finansiell sårbarhet hos hushåll och företag, ett aktuellt ämne idag. Men också att det är ökade inkomstskillnader och framförallt så diskuterar man den sjunkande löneandelen i hela västvärlden kontra kapitalandelen. Att det finns en sådana tendenser. Och det här kan leda till att vi faktiskt får inkomstskillnader som gör att de rikaste får ökade förmögenheter. Det leder egentligen till ett ökat sparande snarare än att man använder vinsterna till mer produktiva investeringar. Vilket i sin tur påverkar efterfrågan och hela sysselsättningen i samhället. En annan mekanism som ofta pratas om är ju tjänstesektorns allt större roll för själva sysselsättningen. Och den går ju inte att komma ifrån att tjänstesektorn har sedan 70-talet ökat väldigt kraftigt och står nu, så som den nya definitionen, nästan för 85% av all sysselsättning i Sverige. Här finns också frågor om strukturomvandlingen, om automatiseringen och dess roll. Vi tonar ner den, vi tycker inte att strukturomvandlingen den pågår ungefär i samma takt. Men vi har också det här med tydliga polariseringstendenser och ökad ojämlikhet på arbetsmarknaden. Och vi vill bara säga, ge ett exempel då på detta, och det är ju framförallt den kraftiga ökningen av osäkra anställningar. Här ser vi på det här diagrammet, ser vi den blå linjen indexerat då antalet tidsbegränsade anställningar från 1990. Och den orangea linjen visar de fasta anställningarna. Och den här är väldigt tydligt att det är faktiskt först mot slutet av 2010-talet som antalet fasta anställningar blir lite fler än vad de var 1990. En stor del av hela jobbtillväxten har kommit i tidsbegränsade anställningar. Och det här har naturligtvis lett till en väldigt stor och stark ökad otrygghet på arbetsmarknaden. Och vi menar att arbetslösheten är en av de orsakerna till att vi har fått den här utvecklingen. Därför att vid hög arbetslöshet så är det så att löntagarnas positioner på arbetsmarknaden försvagas och arbetsgivarna behöver inte anstränga sig för att erbjuda bra villkor. Just det. Kommer det här? Ja. Ja, det som är intressant också, som vi har beskrivit, det är ju de förändringar i synsättet som har skett när det gäller den ekonomiska politiken, när det gäller välfärds- och även utveckling på andra politikområden. Och vad vi kan säga nu är, en gång i tiden så på 90-talet så var OECD och en del andra tunga internationella och så pådrivande för just att, så att säga, den marknads- och nyliberala, eller framförallt marknadsliberala politiken, och talar om stelheter och skatterna var för höga, fackföreningarna var för starka, höga välfärdsambitioner och så vidare. Det har ju skett en radikal förändring. Jag går ofta nu in med stor glädje på IMF och OECD. Det är nästan njutningsfullt att gå in och titta på deras analyser, som för övrigt är väldigt gedigna. De talar ju hela tiden nu om faran för en ökad ojämlikhet och att det leder till lägre tillväxt och så vidare och så vidare. Och det är mycket intressant, va? De har svängt där helt enkelt. Finanskrisen ledde också till ett omtänkande, och där har också IMF och OECD, så att säga, ytterligare då understrykit betydelsen av att föra en politik som minskar klyftorna. Och har också skrivit väldigt mycket om att nu måste finanspolitiken komma till heder igen. Och man talar om det tekniskt här, multiplikatorerna, men det handlar ju om åtstramning och stimulanseffekter. I oktober 2020 nu, så skrev de en väldigt intressant rapport. Jag såg att L-ekonomerna hade anslutit sig till den, nämligen att de säger nu att stimulanseffekterna är mycket stora för vissa delar av efterfrågan, typ investeringar, offentlig konsumtion och sådana saker. Och man talar också om en lånefinansiering. Coronakrisen, det är ju ingen tvekan om, jag tror att det är över 420 miljarder den nuvarande regeringen har satsat i, så att säga, budgetpåverkande åtgärder, skattesänkningar, utgiftshöjningar, det är ju en enorm, så att säga. Frågan är bara, och det vågar vi inte dra någon slutsats om, det har lett till en mental islossning när det gäller finanspolitiken.
Då kommer vi osökt in då på konjunkturpolitiken eller stabiliseringspolitiken. Det är ju två delar av den där vi utvecklar. Det ena är en penningpolitik och det andra är finanspolitik. Penningpolitiken, det är ju Riksbanken som är suverän att sköta det, och målet för den politiken är ju att hålla en stabil inflation kring 2% över en period. Sen säger man då, när man kallar det för den flexibla inflationspolitiken, så säger man också där att man visserligen ska ta hänsyn till resursutnyttjande, tillväxt, sysselsättning, men det är ju inget tvekan om att det är inflationsbekämpning som är det överordnade målet. Finanspolitiken, det handlar ju om budgetens skatter, inkomstsida och dess utgiftssida. Men under en lång tid, och där har vi då två delar, jag glömde säga det, att aktiv finanspolitik, där regering och riksdag aktivt beslutar om olika åtgärder. Sen har vi något som heter stabilisatorer, och det innebär att vi har system i välfärden som gör, typ A-kassan är ett bra exempel, även skatterna, som gör att när efterfrågan sjunker, som under 90-talskrisen, då kompenseras den neddragna inkomstbortfallet, efterfrågan, av exempelvis A-kassan, så att man dämpar nedgången i efterfrågan och dämpar nedgången i tillväxten. Men det som har skett nu under rätt så lång tid, det är ju att stabiliseringspolitiken och konjunkturpolitikens verktyg, och det råder ingen som helst tvekan om det, Finanspolitiska rådet och andra skriver om detta, är ju att konjunkturpolitiken har skötts och har sköttes innan corona, så att säga, av penningpolitik, men också bara av de automatiska stabilisatorerna. Och de har ju nu också, genom att man har försämrat de här olika försäkringssystemen, blivit inte lika effektiva. Va? Men det är penningpolitik och automatiska stabilisatorer som hittills dominerat. Ja, och då kan man väl bara konstatera, vi också som många andra, att penningpolitiken har förlorat mycket i kraft. Även om den har varit nu under coronakrisen, man har haft mycket öppna marknadsoperationer och liknande, så är det ändå så att ett stort problem, det är att ränteläget har blivit så lågt att vi till och med under högkonjunkturen hade en negativ ränta, den senaste högkonjunkturen. Och det gör att penningpolitiken har väldigt svårt att hjälpa till, och framförallt är vi ganska utsatta i en framtid när det inte kan vara möjligt att stimulera särskilt mycket mer med penningpolitiken. Det här som Christer var inne på, att den inte ensamt har kunnat upprätthålla efterfrågan i ekonomin. Det har funnits kritik under det här, men det som framförallt visades under finanskrisen, det var ju att penningpolitiken, även om ni ser på det här diagrammet då, att räntorna sänktes oerhört kraftigt, så hade det ändå behövts en mer aktiv finanspolitik där 2008-2010 för att kunna råda bot på den. Men den kom tyvärr inte. Och i andra länder gjorde man det, men sen drog man tillbaka och stramade åt, för man tyckte att man behövde göra åtstramningar efter. Och det är den kritiken som vi också har tagit fasta på. Det är bland annat den som ligger bakom det som IMF och OECD har kommit med. En annan fråga som vi har, det är ju naturligtvis aktivering av finanspolitiken. Och här pratar man ganska mycket om att det är ett hot mot idén om sunda statsfinanser. Och vi vill liksom säga nej, det är faktiskt inte det. Vi menar att en aktivering av finanspolitiken, som vi kallar det, med lånefinansiering, att det är väl förenligt med sunda statsfinanser. Och det vi vill visa med den här bilden, det är ju att vi har staplarna visar då statsskulden i Maastricht-definitionen enligt i tusentals miljarder, helt enkelt. Och vi ser att den ökar, men det intressanta, det är ju den här själva linjediagrammet. Det är alltså det som är statsskuldskvoten. Och här ser vi att den har sjunkit och sjunkit under lång tid. Och om vi går mot slutet här, till och med den prognos som görs efter corona, så kommer den ändå att ligga under där den låg till exempel 2014. Och det vill vi säga då, att vi också tittar på nettoförmögenheter och mycket annat, att Sverige har urstarka statsfinanser även efter coronakrisen, vilket vi tycker är bra naturligtvis, på det sättet att här finns det då ett utrymme för att långsiktigt göra en återstart av ekonomin. Och det är uthålligheten där som vi kommer komma till sen som är det viktiga.
Vi vill också peka på investeringarnas betydelse. Det här är ett diagram som visar på korrelationen, sambandet mellan arbetslöshet och investeringar. Och det man kan se på det här diagrammet är att när investeringskvoten ligger uppåt 27-28%, jag ska säga det att här är det nya definitionen av investeringar som vi har tittat på. Då har arbetslösheten visat sig gå ner mot 2-3%. Men när investeringskvoten ligger betydligt lägre, och, ja, mellan 20-22%, ja, då ligger arbetslösheten mellan 6 och ända, ja, i vissa fall ser vi här ända upp på 10%. Så att investeringarna är väldigt viktiga, och det är ganska självklart. Har du en stor investering och lånefinansierad investering, då tillkommer det många jobb. Det är gamla Olof Palmes devis om att investeringar faktiskt leder till ganska mycket jobb i olika andra verksamheter. Och då kan vi komma till lite här. Ja, kan vi då nå full sysselsättning och ökad jämlikhet? Alltså, vi vill ju inte bara nå full sysselsättning. Och då har vi med en liten beräkning helt enkelt, där vi har tittat på hur bedömningar av arbetslösheten och vad som krävs för att nå ett mål. Och vi satte nu målet bara 3,9%. Vi har uppdaterat det här efter vårpropositionen som kom. Och då ska vi naturligtvis säga att givetvis finns det mycket osäkerheter i de här bedömningarna, likväl som i många. Vi vet inte hur länge coronakrisen och sånt där ska finnas. Men vi har ändå då utgått från regeringens egna bedömningar och siffror. Och då är det så att man bedömer att arbetslösheten toppar i år på ungefär 480 000 personer, och man tänker sig att den går ner till 400 000 tre år senare. Det vill säga en minskning från 8,7 till 7%. Sen så är det så här, ja, vad krävs då? Och då är det inte världens enklaste, för att vi vet ju att en sysselsättningsökning kommer, eller en arbetslöshetsminskning, det påverkar också arbetskraften som också ökar, så det påverkar den här procenten då. Men när vi har gjort det här gjort den här räkneoperationen, så ska man säga att totalt givet det vi ser, så skulle en sysselsättningsökning med ungefär drygt 500 000 krävas för att arbetslösheten då skulle kunna minska med 250 000, och då hamnar den faktiskt på 3,9%, vilket skulle vara ett mål. Just det. Är det möjligt att nå full sysselsättning, är ju en befogad fråga i det här sammanhanget. Är det realistiskt? Ja, det gör vi den bedömningen att det är, men det finns inga alexanderhugg. Det är ett enormt arbete som krävs, och om jag får vara lite kritisk nu mot tidigare, så att säga, ansvariga för politiken, så har man nog inte riktigt insett att det kräver ett enormt arbete för att nå full sysselsättning med den definitionen vi har. Och det kräver då en omläggning av hela sysselsättningspolitiken. Sysselsättningspolitiken, menar vi, består både av ekonomisk politik, men politiken på andra områden, arbetsmarknadspolitiken, utbildningspolitiken och arbetslivspolitiken. Det är viktigt att säga det. Och det är också väldigt viktigt att säga, det är inte så att vi uppfinner hjulet på nytt, men det tycker jag är en viktig grundförutsättning här för full sysselsättning. Och det är det att, för det första måste efterfrågan i ekonomin vara hög och uthållig. Vi har ju sett efterfrågans betydelse i corona nu, men det är mycket speciella omständigheter, men det måste vara hög, så att säga. Annars har de som är arbetslösa, stora grupper, de har inte en chans att komma in på arbetsmarknaden. Sen måste också det finns fungerande mekanismer för hur man samordnar utbudet och efterfrågan på arbetskraft. Alltså hur man samordnar arbetsgivarens sökande efter arbetskraft och de arbetssökande, och framförallt de arbetslösa sökande efter jobb. Och det kallas med ett fint namn, vi hesiterade Stefan och använde de här tekniska termerna, matchning. Men det handlar ju om att åstadkomma att arbetsmarknaden fungerar optimalt. Och när den inte gör det, då har vi den situationen vi har idag. Vi har en hög arbetslöshet, men vi har också brist på arbetskraft inom många sektorer. Och det leder ju till ökade vakanser, längre arbetslöshetsperioder, längre rekryteringsperioder. Och vi vågar säga det, jag tycker vi ska vara det ärliga här, att tyvärr har politiken för full sysselsättning, och det är en av reflektionerna vi gör, prioriterats ner. Inte bara i Sverige utan även i andra länder.
så att säga. Och man har ibland tyckt att arbetslösheten har blivit mer och mer ett problem för den enskilda individen eller än ett strukturellt samhällsproblem. Så summa summarum är det nödvändigt då att införa uthålliga och kraftfulla insatser på flera områden. Och det är det vi försöker beskriva då, den ekonomiska politiken, arbetsmarknadspolitiken, utbildning och arbetslivspolitiken. Om vi tar den ekonomiska politiken så är det ju viktigt, va, att erkänna att efterfrågan har betydelse för sysselsättningen. Det räcker inte, om efterfrågan saknas så räcker det inte med struktur och utbildningspolitik. Det är ju egentligen kärnan inom kärnan i den nyliberala ekonomiska doktrinen. Och den har varit för svag. Och den avspeglas då i ett högt sparande. Ett högt privat sparande under lång tid, och det finns ett tydligt samband då mellan det sparandet och bortfall av efterfrågan och utvecklingen av arbetslösheten. Vi menar att man måste modernisera det regelverk vi har för finanspolitik. Det var bra då, 90-talet, och Göran känner ju till det. Då var det nödvändigt, va? Men vi har en annan situation idag. Och vi måste återstarta, och vi måste nå lätta på de här finanspolitiska regelverket. Och vi måste tillåta lånefinansiering som huvudregel, golden rule. Och det har, som vi beskriver i boken, många fördelar. Bland annat ger det ju större flexibilitet, det ger ett större handlingsutrymme att finansiera via lån än att finansiera direkt, så att säga, anslag eller skattefinansiera. Det innebär att man inkräktar mer på utrymmet. Det innebär också, det finns studier om detta, det här har lett till att investeringar har inte riktigt kunnat konkurrera med andra utgifter. Man har eftersatt viktiga investeringar på viktiga områden, typ infrastrukturen och sådana saker. Och drifts- och kapitalbudget, det är mer ett pedagogiskt, vi menar att det ska, tycker är intressant att utreda. Och det handlar ju om just att kunna peka på att investeringar har en särställning, som Stefan sa. Och sen måste man genomföra då ett investeringsprogram, och där har vi då en genomgång. Vi måste höja investeringskvoten, alltså investeringarna, totala bruttoinvesteringarnas andel av BNP måste höjas. Så det finns ju flera områden, vi har bostadsbyggande, klimatinvesteringar. Och vi tror väl det, jag tror vi skriver om det, att en 3-4 procentenheter, 1 procent ungefär 50 miljarder idag, så att säga. Och sen tycker vi att man ändå kan titta på hur man skulle kunna effektivisera penningpolitiken. Men det ska vi inte dra för allt för långtgående slutsatser om. Men det finns intressant att titta på det. Ja, sen har vi då ett avsnitt om skatterna. För att göra det långa avsnittet kort så kan vi konstatera att skatterna har då, och det är nästan en surrealistisk siffra jag nämner nu, från millennieskiftet 99-2000 till nu har skatterna sänkts med 300 miljarder kronor, drygt 6 procentenheter. Det är inte vi som säger det, utan det är Jämlikhetskommissionen bland annat som säger detta. Så att det är ju en enorm sänkning, och det har ju givetvis fått effekter även på kvaliteten i offentliga verksamheter, i välfärden. Och det är ingen kontroversiell slutsats vi drar det. Vi citerar olika förbund som talar om underbemanning. Till och med Finansen för ett år sedan kom med en kalkyl som visar på ett underskott på ungefär 90 miljarder. Alltså inkomsten är lägre än utgifterna. Och det finns många kalkyler på behovet av att förstärka den offentliga sektorn med den demografi och annat som kommer nu, eller som kommer. Det är ju framförallt nu när 40-talisterna pensioneras, som de har börjat med 20, och sen ska under hela 20-talet så kommer ju 40-talisterna, olika årgångar av 40-talisterna att bli 80 år, menar jag, inte pensioneras utan bli 80 år. Ja, ursäkta mig, 80 år alltså, 80 år. Och det är då också vårdbehovet ökar, va. Nej, alltså vi menar att man behöver nya ökade resurser för att klara välfärden, för våra satsningar. Och vi har nu 42-43, Danmark har några procent lite högre skattekvot. Varför kan inte Sverige lägga sig där? Det måste givetvis göras på ett klokt sätt, hänsyn till konjunktur och andra sådana saker. Men jag tror att, eller vi är övertygade om att en skattekvot som vi har idag räcker inte för de här satsningarna. Det behövs en skattereform och så vidare. Och våra förslag innebär något mindre privat konsumtion, men det kan växlas till ökad offentlig konsumtion och investeringar. Ja, det här var ju då det helt nödvändiga, att höja efterfrågan i ekonomin och se till att det finns finansiering av det du behöver göra.
Men en kungstanke i arbetarrörelsen har alltid varit att efterfrågan ska vara långsiktig och uthållig, men den är inte tillräcklig. För vi har också ett stort behov av att se till att människor faktiskt ska kunna ta de jobb som tillkommer. Och vi har ett långt avsnitt här om just arbetsmarknadspolitiken, och då gäller det liksom att komma ihåg här att arbetsmarknadspolitiken har genomgått enormt stora förändringar under den här perioden. För det första har resurserna till aktiv arbetsmarknadspolitik långsiktigt minskat, och ganska kraftigt också. Ungefär 3% av BNP under den fulla sysselsättningens tid, men mot 1% av BNP har det sjunkit ner under 2010-talet. Och under den fulla sysselsättningstiden så satsar man 2-3 gånger mer per arbetslös än vad man gör nu när vi har en väldigt hög arbetslöshet. Och det tycker vi är väldigt, väldigt signifikativt också. Vi har också sett att det blivit minskat fokus på rustande och kompetenshöjande insatser och mera fokus på eget ansvar, alltså individens ansvar för sin egen arbetslöshet. Så hjälpen har inte varit lika stark. Och arbetsmarknadspolitiken har också haft omfattande organisationsförändringar med omorganisationer, nedläggningen av alla länsarbetsnämnder som har varit, ökad marknadsstyrning, man har minskat närvaron i kommunerna under lång tid och nya privatiseringar på gång. Men framförallt så många utredningar också påpekat att det finns stora brister i samordning mellan arbetsförmedling och kommuner. Och när vi har tittat på det här så är ju självklart utökade resurser en grundförutsättning. Men också den styrka som finns i en höjd handläggartäthet. Personer som får mycket mer kvalificerad hjälp kommer ut på arbetsmarknaden i mycket större utsträckning. Vi har också noterat att arbetsmarknadsutbildningen har varit eftersatt. Vi har sällan haft så få personer i arbetsmarknadsutbildning som vi har nu. Vi har också pekat på behovet att bredda arbetsmarknadsutbildningen, framförallt att kunna använda sig mer av reguljär utbildning till exempel. Vi har också, när vi tittar på subventionerade anställningar och även arbetspraktik, så är det ju så att när vi har en arbetslöshet som består av så många som har brister i utbildningen, så behövs det också komma utbildningsinslag även i de här subventionerade anställningarna. Och här handlar det väldigt mycket om stöd för handledning, dokumentation, och vi behöver också öka partsinflytandet, för vi kan också se att det finns vissa problem med kvalitet och missbruk. Verklig närvaro i hela landet är, tycker vi, självklart. Det är bra att man börjar liksom lyfta det. Men vi tycker också att det är dags att avbryta de pågående privatiseringarna. Det ger inga mera effekter för det här. Det har så många forskningar kommit fram till. Och för en förbättrad samordning behövs mellan statlig och kommunal arbetsmarknadspolitik. När det gäller utbildningspolitiken så är den också en viktig faktor, eftersom många har behov av att höja sina kompetenser. Det är viktigt att minska inflödet av arbetslösa ifrån grund- och gymnasieutbildningen, och vi tittar på att det är ett stort problem att många kommer ur sin grund- och gymnasieutbildning utan tillräckligt mycket kunskaper för att kunna ta ett jobb på dagens moderna arbetsmarknad. När det gäller vuxna så gäller att få ett kompetenslyft som är ordentligt, och det gäller både grupper med svagare position men också grupper med starkare position. Vi behöver se till att det är en minskad utsatthet för de här och en ökad rörlighet upp i kompetensstegen. Vuxenutbildningen, ja, den behöver mer platser. Det behövs en bättre samordning, som vi sa, med Arbetsförmedlingen. Vi tycker också att det är dags att förverkliga det livslånga lärandet ordentligt. Vi ser en generös studiefinansiering, och framförallt den stora effekten av det tidiga kunskapslyftet är ju så att vi behöver ett nytt och mer omfattande kunskapslyft. Stanna bara kort där. Särskilt program står det där, och det är väldigt viktigt. Vi föreslår ett särskilt arbetsmarknadspolitiskt program som innehåller utbildning och validering. Idag är det så att arbetsmarknadspolitiken kan via den anvisa till reguljär utbildning i vuxenutbildningen, men de förutsättningar som ska gälla för det, de är rätt så långtgående idag, och det görs inte den utsträckning som det skulle behövas, och då föreslår vi då att man inrättar ett särskilt program som har större möjligheter att använda den kommunala vuxenutbildningen, framförallt den yrkesinriktade kommunala vuxenutbildningen, för att klara behoven på arbetsmarknaden. Nu har regeringen för ett år sedan i och för sig skärpt
nu av vuxenutbildningens så att säga kompetensförsörjning eller roll som som en viktig del i kompetensförsörjningen. Och det är viktigt, och man har också gjort förändrade reglerna eller prioriteringen av de som ska ha tillgång till vuxenutbildning. Tidigare var det de som hade lägst utbildning, nu har man då kompletterat det med de som har de stora utbildningsbehov. Men det viktigt är att det blir en bättre samordning mellan Arbetsförmedlingen och vuxenutbildningen. Så att säga. Ja, när det gäller arbetslivspolitiken så kan jag vara rätt så kort och översiktlig. För det första då, det handlar ju om att se till att människor ytterst kan behålla sin hälsa i arbetslivet. Att man inte slås ut från arbetskraften. Därför är det också viktigt som en del i en samlad sysselsättningspolitisk strategi. Där har vi arbetsmiljöarbetet. Det behöver jag inte orda så mycket om, men tyvärr har väl det skett en del försämringar under de senaste åren. Däremot som vi inriktar oss på, det är rehabiliteringen, och där är det så att två utredningar nu, han heter Claes Jansson, mycket bra utredningar, pekade på de svagheter som finns hittills i det här rehabiliteringsarbetet. Och det är framför allt att allt färre får effektiv rehabilitering och man får det senare i sjukskrivningsprocessen. Och samverkan mellan de två viktigaste aktörerna här, Försäkringskassan och Arbetsförmedlingen, fungerar inte bra. Här måste man skärpa upp så att säga rehabiliteringen så att flera får tillgång till det och att det sker tidigt i processen. Och regelverket är så idag att det förhindrar. Försäkringskassan har en liten tvegad inställning, dubbelbottnad inställning. Å ena sidan så tycker de att ja, det är väl bra med rehabilitering. Å andra sidan så verkar det som att de inte prioriterar det, utan det är framförallt då arbetsanpassning och sådana saker. Så att där är det väldigt viktigt, och vi menar att man ska titta över den här frågan och titta om man inte kan lära sig något av den modell vi hade fram till 90-talets början. Det är inte säkert att man kan kopiera den som den var, men den är viktig, för det var alltså framgångsrik modell där parterna, Försäkringskassan och Arbetsförmedlingen, hade viktiga roller. Sen föreslår vi då en reformering av förtidspensionen eller den förtida pension. Idag har vi i OECDs mest strikta system för förtidspension. Det heter ju idag sjuk- och aktivitetsersättning, men vi kallar det förtidspension. 5000 förra året fick 70% av alla ansökningar avvisas idag till. För det är väldigt hård bedömning. Och det handlar ju om framförallt att se till att människor som är utslitna kan lämna arbetsmarknaden med både värdighet och ekonomisk trygghet. Och därför tycker vi det är intressant att titta lite på den danska modellen som heter seniorpension. Va? Det innebär att har man uppfyllt vissa kriterier, långvarig deltagande i arbetslivet, nedsatt arbetsförmåga, och att man då inte kan få ta ut den förrän tidigast några år före ålderspensionen. Risken är ju att de här grupperna som är utslitna på arbetsmarknaden, det blir problem med deras försörjning. Att gå över till så att säga inkomstrelaterad pension där i förtid, det innebär ett stort avbräck. Och andra inkomstkällor har inte de här så många, utan det blir alltså, det blir svårt då att klara sig för de här grupperna. Så vi tycker den danska modellen är intressant att titta på. Ja, sen slutligen då, de här som står längst från arbetsmarknaden, de måste nu, där måste arbetslösheten kraftigt begränsas om vi ska ha någon möjlighet att komma tillbaka till full sysselsättning. Det är helt avgörande alltså. Och där är det då en uthållig efterfrågan som jag pratade om, men det kräver också en användning av arbetsmarknadspolitiska verktyg. Alltså det är en kedja av insatser som flyttar de här individerna närmare arbete eller utbildning. Först är det stärkta förmedlingsinsatser. Det är utbildningsinsatser som Stefan talade om, och det är ju så här att ungefär, vi kan säga så här att vi har haft ungefär 120-140 000 av de arbetslösa som har högst förgymnasial utbildning. Hälften av de 120-140 000 har inte ens grundskola. Och då kan ju alla tänka sig vilka möjligheter de har att få en fast förankring på arbetsmarknaden. Så här måste man försöka nå dessa grupper på olika sätt. Och det har man tyvärr inte hittills gjort, och det finns många skäl till det. Vissa kommuner har varit mer framgångsrika än andra. Så att här måste man försöka nå dessa grupper på ett annat sätt än hittills. Och det krävs också lönesubventioner, arbetspraktik också för de här grupperna. Offentlig sysselsättning är också en nyckelfråga, va? Och så vidare. Sen är det så, och det vill vi säga här, att man får ju intrycket om man hör högersidan av svensk politik idag, skrotar den här offentliga arbetsmarknadspolitiken.
Det blir bättre med våra förslag. Men det vill vi med bestämdhet understryka, att de här ofta marknadslönerna, sänkta löner för låga lönade grupper och så, är inte effektivare än en aktiv arbetsmarknadspolitik. Sen kan man göra mycket, och det kanske man ska säga nu, för att förstärka och förbättra arbetsmarknadspolitiken och andra delar också politiken. Ja. Vi har ju naturligtvis, alternativet till det här är ju att fortsätta på en ny marknadsliberal väg. Vi har ett avsnitt om det. Jag tänkte inte gå in på det så mycket nu, för vi vill släppa in kommentarer. Men jag vill bara säga det då, att vår slutsats är ändå så här, att ja, vi kan få ett samhälle med full sysselsättning, ökad jämlikhet och tryggare arbetsmarknad. Det är möjligt. Men, och vi också kommer ihåg att det är också arbetarrörelsens historiska uppgift. Tack för att ni lyssnade. Ja, tack så mycket Stefan Kalén och Christer Persson för den utmärkta genomgången. Nu har vi förhoppningsvis våra kommentatorer här, Susanna Gideonsson och Göran Persson, med på länk här. Ja, där är ni. Och jag tänkte, om Susanna kan komma in i bild, så tänkte jag att vi skulle börja att låta Susanna, LOs ordförande, kommentera sin bild av den här boken och den här föredragningen. Varsågod Susanna, du får säga vad du vill helt enkelt. Åh, tackar. Om boken lite kort, så kan jag säga att den är oerhört lättläst. Jag skulle också kunna säga att den sammanfattar många av LOs rapporter och remissyttranden på det här området i en kondenserad form. Så att jag känner igen mycket, och det är oerhört välkommet. Kan man säga så här, ja, tänk om varenda politiker ville läsa det här. Och då menar jag även socialdemokratiska politiker. För att vi behöver göra mycket. Och precis som jag sa inledningsvis, så ser jag två stora frågor. Och det, oavsett om ni har pratat om dem eller inte, så handlar det om full sysselsättning och ökad jämlikhet. Och när det gäller full sysselsättning, så jag tyckte ni slarvade över en bit i boken, och det handlar om att ha full sysselsättning på riktigt. Det handlar inte bara att vi har en hög arbetskraftsdeltagande eller att vi har hög sysselsättningsgrad. Det handlar om, och Christer han sa också det, att ja, och det här beror på att vi har höga siffror i Sverige. Det är för att vi har ett högt arbetskraftsdeltagande från kvinnor och äldre. Ja, men det är fortfarande så att det finns oerhört mycket arbetskraft, oerhört många oarbetade timmar i de här grupperna, framförallt då bland kvinnorna, som inte får jobba så mycket som de behöver för att vara fria individer helt enkelt. Man tjänar inte så mycket så att man själv kan styra över sitt eget liv, utan man är beroende av en partner som faktiskt bär upp det dagliga. Och det tycker jag ni kunde ha tryckt på lite mer, utifrån att det faktiskt är 2021. Annars när det gäller många av de sakerna, när det gäller full sysselsättning, så kan jag säga att jag håller helt och hållet med. Och när det gäller den så kallade matchningen på utifrån den nya och reformerade arbetsförmedlingen, så är det en katastrof. Vi ser att vi når inte de grupper vi behöver nå, utan vi behöver ha en arbetsmarknadspolitik som på riktigt gör skillnad, som på riktigt gör människor mer anställningsbara. Och där ser vi att det är jättebra nu med de satsningar som nu sittande regering gör med kunskapslyft och utökade antal platser i olika utbildningsvägar, både när det gäller yrkesutbildning, när det gäller arbetsmarknadsutbildning och när det gäller vuxenutbildning. Men från LOs sida så saknar vi en del, och det var ni också inne på. Och det är, ja, ska man då kunna utnyttja de här platserna, så måste vi också få till stånd en studiefinansiering som gör att människor faktiskt kan hoppa på. För är du vuxen, kanske har barn, du har eventuellt bostadslån och så vidare, så är det inte bara så att du kan gå ut i arbetslöshet och sen hoppa på en utbildning som du så oerhört väl behöver. För du har helt enkelt inte råd. Och där måste vi också se till att skapa system som gör att vuxna människor vågar gå vidare i arbetslivet, vågar ställa om för att ta de nya arbetstillfällen som ska växa fram utifrån alla de investeringar som vi måste göra.
När det gäller alla investeringar som jag säger vi måste göra. Ja, vi måste investera i infrastruktur. Vi måste investera i klimatsmarta lösningar och så vidare. Men just när det gäller investeringar i infrastruktur som det har varit prat om mycket de sista veckorna, så är det också där oerhört viktigt att vi måste se till att de arbetstillfällen som då bildas faktiskt går till de som kommer från Sverige. Vi ser nu att många av de stora projekt som har bedrivits de senaste åren i Sverige när det gäller just olika trafiklösningar, tunnlar och annat, så har det i stort sett inte varit någon inhemsk arbetskraft inblandad, utan det är långa, långa underleverantörskedjor där man tar för vana att helt enkelt pressa priset. Så ska de här satsningarna på infrastruktur och sånt här även ge effekter då på full sysselsättning, så måste vi också se till att ja, de arbetstillfällen som faktiskt skapas i de här, då ska de också skapas med schyssta villkor. Den andra frågan som jag sa var viktig från början, det har nu verkligen varit inne på, det är att öka jämlikheten. Och från LOs sida kan vi säga att vi har mycket sett fram emot en punkt i januariavtalet som säger att man ska påbörja arbetet med en ny skattereform som ska öka jämlikheten i Sverige. Många punkter har man varit på, men just den punkten lyser med sin frånvaro. Så att det efterlyser vi fortfarande, för det behöver vi. För att dagens skattesystem är ett lappverk av diverse saker. Det är både svårt att förstå, samtidigt som det gör att en del grupper i samhället skattar alldeles för lite. Och som vanligt, de som egentligen skulle behöva riktigt låga skatter, de skattar förhållandevis mycket. Vi ser också att vi behöver ett nytt finanspolitiskt ramverk. Och då kan man säga, ja, inte bara nu under corona. Vi behöver det ett antal år. Och alla känner vi råden under corona att vi ska tvätta händerna, hålla avstånd och håll ut. Så. Och här skulle jag vilja säga det, ja, håll i och håll ut och håll ihop Sverige. För det är det vi behöver. Både nu under corona, men även ett antal år efteråt. Och där ser vi från LOs sida att ja, det lönar sig faktiskt. Även om statsskulden skulle öka ett antal år framgent, även till och med 10 år framgent, så skulle vi faktiskt få igen det, vad det kostar oss nu. Det skulle vi få igen på att faktiskt få ett bättre Sverige framgent, långt, långt fram. Inledningsvis så nämnde Göran det här om pensionerna, och där kan vi bara hålla med. Någonting måste göras. Det kan inte vara så att kvinnor som har jobbat ett helt arbetsliv ska gå ut med en pension på 10 300, eller 11 300. Det är inte vettigt, det är inte rimligt och det är inte värdigt ett land som Sverige. Vi måste se till att öka avgifterna in i pensionssystemet. Sen hur det ska göras, det är en annan fråga. Men jag tycker precis som Göran att vi ska fullfölja den överenskommelse som finns. Och här är lite märkligt ibland med politiken. Det går oerhört snabbt att genomföra vissa bitar. Till exempel som att se till att pensionsåldrarna höjs. Men det tar oerhört långsamt att genomföra andra bitar inom samma område. Och där säger jag precis som ni att det är viktigt att vi måste lösa frågan om pensionerna för de som är äldre. Är du 64 och ett halvt år, som är det sista ärendet som jag fick höra nu, som är utsliten, som får avbruten sjukförsäkring därför att Försäkringskassan tycker att man kan söka jobb på den öppna marknaden och då över hela Sverige. Ja, men det är helt enkelt inte klokt. Det är helt enkelt sjukt. Utan där finns det också i den pensionsöverenskommelse som gjorde när det gällde höjda pensionsåldrar, så finns det också punkter som säger ja, man ska också se till att man faktiskt har möjlighet att ha sjukersättning och så vidare in till ordinarie pensionsålder med full inbetalning i pensionssystemet. För det ska inte behöva vara att är man utsliten så ska du straffas för att du faktiskt har jobbat i hela ditt liv, som det faktiskt blir. Boken säger, nämner att det är intressant med Arne-pension eller den danska modellen.
Från LOs sida är vi väl inte lika på just när det gäller den modellen, för att den skapar inte ökad jämlikhet fullt ut, i och med att den gynnar egentligen, om vi ska omsätta den till svenska, den svenska samhället, så skulle det gynna en liten grupp män framför allt. Därför att det med 44 års arbetsliv och så vidare, det slår inte igenom lika mycket, utan vi vet att kvinnorna har ett mindre arbetskraftsdeltagande, och då skulle vi behöva komplettera det med andra åtgärder. Så att där ser vi nog hellre att vi hittar ett eget system som är anpassat till det pensionssystem vi har, för att det ska kunna funka. När det gäller pensionerna så tycker jag också att vi behöver undersöka, förutom att höja upp avgiften, så behöver vi också undersöka hur det skulle slå om arvsvinsterna i pensionssystemet faktiskt skulle fördelas på ett mer rättvist sätt. Jag säger inte att vi ska göra det, men jag tycker att det är värt att undersöka. För idag så innebär att den som redan har tjänat mycket och får också större andel av arvsvinsterna i systemet. Och där skulle det kunna vara en bättre omfördelning helt enkelt. Sammantaget, boken är oerhört bra. Den är viktig, och den är framförallt viktig för att den är användbar i breda kretsar. Och med det sagt så behöver vi mer såna här åtgärder som faktiskt skapar hopp och tilltro, som skapar livsglädje och framtidstro. För att vi vet att det går att förändra samhället, och vi vet att det går att förändra Sverige. Det går att drifta Sverige på ett annat sätt som faktiskt gör att välfärd återigen blir ett verktyg för att öka jämlikheten, och ska inte bara ses som en utgift. Så jag stannar där. Tack så hemskt mycket, Susanna. Och då går ordet till Göran Persson. Varsågod. Tack så mycket. Det är ganska lätt för mig att instämma i väldigt mycket av det som Susanna har sagt. Klokt och välformulerat. Dessutom så vill jag gratulera Christer och Stefan till en fin produkt. Den skulle kunna vara skriven på OECD. Eller IMF rent av. Och det visar väl liksom hur fort tiden går, va? Hade vi träffats här för 20 år sedan, och jag skulle gratulerat er två till en bok som skulle vara kunnat skriven på IMF, så hade den säkert jagat ut mig i rummet. Men det svänger, och det där är ett uttryck för, vilket jag har sagt många gånger, den nyliberala eran har kommit till sitt slut. Den är tömd på idéer, den är prövad i verkligheten, den har inte fungerat. Det finns väldigt mycket i er bok som är enkel och tydlig pedagogik, och det har ni all heder av. Det finns några saker som jag tycker ni kunde ha utvecklat lite mer. En sån som jag tror är väldigt viktig för det här resonemanget är den demografiska utvecklingen. Ja, vilket samhälle, vilket Europa har vi framför oss? Vi kommer att vara väldigt många som är 60 år och äldre. Vi kommer att vara väldigt många starka människor som är 60 år och äldre. Kommer att ha synpunkter, kommer att vilja lägga sig i. Kommer att vara vana att bli lyssnade till. Jag skrattade lite åt det här häromdagen när jag tänkte på hur under coronakrisen vi 40-talister beskrevs som en riskgrupp, några som skulle hålla oss åt sidan. Det var liksom första gången vi 40-talister hamnade i det facket. Den går, och det kan bli mer sånt. Men vi har varit vana vid att bli lyssnade till. Och för väldigt många av de här människorna som kommer att gå i pension de närmaste åren, så är det så att de har levt goda liv och inte sällan haft en utveckling där det har blivit successivt bättre. De har haft framgångar i sitt liv. De har haft en familj som har levt bra liv, och de har skaffat sig både bil och sommarstuga och gjort utlandsresor och allt sånt där. Det har varit bra, det har blivit bättre varje år. Sen hamnar den här stora gruppen i ett läge
då många av dem upplever att de för första gången i sitt liv blir fattiga. Om inte politiken förstår vilken sprängkraft som ligger i detta, så kommer de att bli väldigt tydligt påminna om det de kommande 5-10 åren. Så pensionsfrågan är ohyggligt viktig att hantera utifrån det här perspektivet. En stor och viktig grupp i samhället. Det andra är ju att den här gruppen ska ju ersättas på arbetsmarknaden. Vi kan ju leva i en situation då vi ser allt större avgångar, allt större pensioneringar, allt mer ökad brist på arbetskraft samtidigt som vi har en kvardröjande växande arbetslöshet. Den där saxen som man då går in i kommer att resultera i starka ekonomiska spänningar och stark ekonomisk påverkan. Det kommer att vara ett dyrt samhälle, ett väldigt dyrt samhälle, där stora grupper inte är med och arbetar och bidrar till den gemensamma kakan. Det kommer att understrykas av demografin, den demografiska utvecklingen. Sverige är lite bättre lottat där än andra länder. Inte minst därför att vi har haft en befolkningstillväxt till följd av invandring, så har vi ju i Sverige stora barngrupper som kommer att, så att säga, om vi gör det på ett bra sätt, bli nya människor på den svenska arbetsmarknaden. Det är fortfarande så att säga att visa att vi klarar det, men det borde gå. Men i många andra länder är det ju så att det finns inte ens några att utbilda. Men de äldre blir äldre och blir svagare, blir mer krävande. Den demografiska utmaningen mot det nyliberala projektet är ohyggligt stark. Och om vi vill ha ett samhälle där vi ser att allt fler äldre slås ut, inte därför att inte pengarna kanske räcker till, utan därför att det bokstavligt talat inte finns händer som kommer in och arbetar i vård och omsorg, ja, då har vi en situation där vi kommer att få väldigt starka spänningar i samhället. Så demografin och den kvarröjande arbetslösheten, de två sakerna måste ses i ett sammanhang. Annars klarar vi inte att hantera sammanhållningen i samhället framöver. Då får vi väldigt mycket populism och spänningar. Så det skulle jag vilja ha haft ett resonemang om, den demografiska utvecklingen. Sen tycker jag att det är bra att ni talar om utbildning. För det är någonting som har hänt under den här liberala, nyliberala eran, så är det ju att utbildningsinsatserna i praktiken har skurits ner. Jag drev ju en gång i tiden ett regeringsarbete som syftade till att pressa tillbaka, som vi sa, den öppna arbetslösheten. Då kom kritiken vid det tillfället mot att man sa att det var ju bara mygel som vi höll på med. Det var inte riktiga jobb, utan det som skulle räknas då, det var sysselsättningsgraden. Gick vi med på att göra båda delarna, både sysselsättningsgrad och öppen arbetslöshet. Och lyckades faktiskt väldigt bra med båda delarna. Gick att pressa tillbaka den öppna arbetslösheten. Ett instrument i sammanhanget var ju utbildningsinsatser. Det hade utöver detta att det förberedde för ett jobb och för ett yrkesliv och en plats i samhällsgemenskapen, så hade det därutöver en annan effekt som är väldigt förbesedd. Det var att det var ju också en skola i demokrati. När du hamnar i en utbildningsverksamhet tillsammans med andra i en grupp, tillsammans med en lärare som gör vad hon eller han kan för att förmedla sina kunskaper, hålla ihop gruppen och se att människor växer, så skapas ju också en känsla för det gemensamma. Utbildningsinsatser är ohyggligt viktiga för att underbygga en demokratisk struktur och en demokratisk anda i ett samhälle. Överge den som är arbetslöshet och säg du får väl klara dig själv. Inte så att säga är det några höga tankar de människorna tänker om det gemensamma eller om samhället. Och inte ger dem särskilt mycket heller för det demokratiska livet och den demokratiska processen. Det var ett grundskott mot demokratisk aktivitet att ge sig på utbildningsinsatserna.
Och det var utbildningar som gjordes så att säga, riktat mot människor som hade hamnat utanför därför att de hade låg utbildning från början. De som helt enkelt hamnade utanför därför att det jobb som de hade försvann. De som hamnade utanför därför att de inte talade språket. De som hamnade utanför därför att de inte kunde hantera den sociala gemenskapen. I alla dessa sammanhang fanns en engagerad lärare, en engagerad skola som kunde möta. Recurrent education, återkommande utbildning. Lifelong learning, livslångt lärande, var ju de två begrepp som vi byggde på och som borde i en sån här bok lyftas fram och förnyas igen. Och vi borde hitta ett nytt begrepp att samlas omkring för att, så att säga, satsa på utbildning. Därför att det bygger inte bara individer starkare, det bygger samhällen bättre. Den här demokratiska strukturen och kulturen borde vi faktiskt se och förstå. Den skulle jag vilja trycka på. Sen delar jag uppfattningen att vi behöver ha en skattereform. Jag delar också uppfattningen att egentligen just nu så sitter vi inte i ett läge där vi har ont om resurser. Vi sitter snarare i en situation där det finns risk för att vi drar igång en massa idiotiska projekt därför att vi har resurser. Det finns ingenting som är så farligt och svårt som att regera i tider och det finns, så att säga, alternativ. Man får vara försiktig med, så att säga, de offentliga finanserna på så sätt så att man inte, så att säga, slarvar bort resurser. Men ett skattesystem som tar in de gemensamma resurserna, det måste vi ha som är trovärdigt och som människor har respekt för. Och där förekommer hela tiden diskussioner omkring kapitalskatter och företagsskatter. Det är nog viktigt, jag säger inte det. Men den skatt som är viktigast för alla människor, det är den vi kallar för kommunalskatt. Den betalar vi allihop. Och det är den enda skatt som människor med låga inkomster betalar, det är kommunalskatten. Sen har man naturligtvis indirekta skatter som exempelvis momsen och sådana saker. Men direkta beskattningen är kommunalskatten. Den har vi ju valt att göra till finansieringskälla för det välfärdssystem ni talar så väl om i boken och som ska hålla ihop Sverige. Men det kan ju inte vara så att för att människor ska få en bra äldreomsorg eller bra skola eller bra barnomsorg så kan det ju inte vara så att där man har den lägsta standarden på den verksamheten där får man betala den högsta kommunalskatten för att man ska få den medborgerliga rättigheten. Det här har vi ju som medborgare i Sverige. Inte som medborgare i Katrineholms kommun. Där har vi som medborgare i Sverige. Och därför ska det som system som finansierar det här inte göra skillnad på fattiga och rika kommuner. Utan oavsett i vilken kommun du bor eller är född så ska du ha rätt till en god standard och då ska resurserna finnas där. Den reformeringen av kommunalskatten måste ju någon ta tag i. Och sluta att prata om 3:12-regler och företagsskatter och sådant tills vi har löst den här saken. Jag har ingenting emot den andra diskussionen men det är ju den här som är det viktiga och det är den här som rör framförallt frågan om rättvisa. Så den saken är central i mitt resonemang och mitt tänkande. Så sen när vi kommer in på det ni talar om alltså, för att bekämpa arbetslöshet så okej, aktiviteten i ekonomin bör kunna lyftas och ibland är det så att vi har särskilt stora skäl att med gemensamma insatser stimulera ekonomisk tillväxt så att säga. Men när vi gör det så är det ju oerhört viktigt att vi har ett projekt. Jag försökte mig på en gång i tiden en diskussion om någonting jag kallade för ett grönt folkhem. Det var långt innan klimatkris och sånt blev så att säga aktuellt. Nu tror jag nog att utvecklingen har kommit så långt så att den gröna frågan, det gröna folkhemsbygget är någonting som egentligen alla omfattar intellektuellt. Sen ska det göras också. Och då menar jag att det är någonting som kräver stora investeringar, genomgripande satsningar, så är det ju hur vi ska hantera klimatutmaningen. Inte genom att göra samhället som det en gång var tidigare, alltså att gå bakåt,
utan att göra samhället modernare, mer avancerat, mer baserat på forskning, mer baserat på utveckling, mer baserat på satsningar i nybyggnation och i olika typer av investeringar och utbildning. You name it. Det är så att säga nytt, brukar jag säga. Det är nytt. Nytt. Och det som är nytt är ofta kopplat till investeringar och det är kopplat i regel till ekonomisk tillväxt. Men hela den här diskussionen om stimulanser av ekonomisk tillväxt, hela den förstörs av att när vi ser sysselsättningseffekten av det, så är det ju inte sällan en främlingslegion som sköter den satsningen. Med villkor som ingen skulle acceptera att arbeta under om de var kända. Det där är ett misslyckande, inte minst från fackföreningsrörelsens sida. Vi är uppvuxen i en tid då det inte gick att starta ett bygge utan att Byggnads först hade koll på det hela. Nu bygger vi hela Stockholms infrastruktur och jag undrar så att säga var Byggnads finns någonstans. Den typen så att säga, av reflektion man kan göra. Så det är bra med satsningar, men det ska ge jobb också som är av sånt slag att vi känner stolthet över det. Eller enklare uttryck, vi skulle vilja ha dem själva. Så nog, och det stora projektet, det är det vi ska beskriva. Det är dit vi ska, det är det vi ska göra. Inte för vår skull, utan för våra barns skull och så vidare. Och så vidare. Jag skulle kunna talar väldigt mycket om de här sakerna, men som sagt var, boken är en utmärkt ingång i det här resonemanget. Och det är rätt märkligt att inte den här boken har skrivits förut. Egentligen är det väl så. Den kanske finns, om man går 30 år tillbaka i tiden så hittar vi den säkert. Skriven av någon LO-ekonom eller någon annan, någon forskare på något universitet eller så. Så vi har haft en period däremellan. Nu är det dags igen. Nu ska den tas tillvara, den här politiska möjligheten. Där vi ska argumentera för att göra saker och ting gemensamt. För att få kakan att växa lite mer. Och där vi ser på varje individ utifrån hennes eller hans rätt att delta. Men också hennes eller hans skyldighet att bidra. Solidaritetsbegreppet, som ju vi faktiskt så att säga, håller oss till, står ju för gemensamt ansvarstagande. Det är inte så att jag är solidarisk med dig därför att jag tycker synd om dig. Utan vi är solidariska därför att vi tar gemensamt ansvar för varandra. Ingen är så stark att inte han eller hon någon gång i livet behöver ett handtag. Ingen är så svag att inte hon eller han kan ge ett handtag när någon annan medmänniska behöver det. Detta solidaritetsbegrepp ska ju faktiskt leva i ett samhälle och då ska samhället präglas av den hållningen. Då bidrar en sån här bok och det har Stefan och Christer all heder av. Grattis, ska ni se till så att den blir spridd också och läst. Och inte så fel vore det väl om det startades några tusen studiecirklar omkring det här runt omkring i landet. Där man satt ner med boken och bläddrade och läste och läste om en gång till och diskuterade vad som står där. Ett utmärkt material för den typen av kvällar i höst när mörkret börjar på att sänka sig igen. Tack ska ni ha. Tack Göran och tack Susanna. Jag tänker att jag hör nästan att kalvarna ropar där Göran i bakgrunden. Men vi kanske kan, eftersom alla utom Susanna var lite ymniga med sin tidsanvändning. Men ingen skugga över någon, men vi har lite tajt med tid. Då tänker jag ett upplägg som följer. Stefan och Christer får nu svara på, så att säga, kommentera tillbaka, så att säga, de här synpunkterna. Gärna lite sammanhållet och kortfattat så gott ni kan. Och sen tänker jag att liksom allihopa får ge en avslutande kommentar på något sätt, va? Och så kanske vi kan klara det på 8-10 minuter. Kan det funka? Tack så mycket. 8-10 minuter. Det har vi alltid. Då kör vi Christer och Stefan och sen. Jag vill bara säga att Göran är väldigt klar över dina synpunkter och jag har ingen så att säga invändningar mot de slutsatser du drar. Jag skulle bara lite kommentera det avsnittet om investeringarna. Det är ju självklart klimatinvesteringarna är helt centrala.
vad vi höll på med, det kan vara lite roligt att höra. Vi försökte få forskare, jag tror att jag ringde Anders Wickman och andra som har jobbat med det. Vad uppskattar ni investeringsbehovet till när det gäller klimatinvesteringar? Ingen kunde svara på den frågan i Sverige. Vi hade en siffra sen, jag tror inte vi nämnde 2-3% av BNP. Det kan man alltså, det är lite märkligt tycker jag att man inte, och även klimatpolitiska rådet och så vidare kunde inte svara på den frågan. Så att klimatinvesteringar, då jag har helt rätt. Däremot så tror jag också att andra investeringsområden som bostäder och sånt måste vi också försöka hitta en lösning på. Vi har idag ungefär ett underskott av bostäder på 130-140 000. Och då är det resultatet av både demografin men också ett underskott som ligger i botten så att säga. Och där måste vi alltså, ha en sån en situation på bostadsmarknaden skapar också problem på arbetsmarknaden. Så vi måste hitta att bygga tillräckligt mycket bostäder men också fördela det. De måste bli så, får inte bli så dyra så vanliga inkomsttagare inte kan efterfråga det. Va? När det sen gäller demografin där så jag tror så här nu utan att vara exakt. Va? Och det är precis som Göran säger. Det här är en bomb. Jag tror Arbetsförmedlingen i sin senaste de skriver förut, det var många utbränkta analyser, visar att behovet av arbetskraft när det gäller vård och omsorg och pedagogisk verksamhet, förskolor, lärare och så vidare, det är så stort idag så att det skulle kräva av den framtida sysselsättningsökningen på 10 år ungefär 60-65% av den sysselsättningsökningen. Och det betyder då att näringslivet ska dela på resten, det går inte ihop helt enkelt. Så det är ett riktigt reellt problem. Och det har ju också att göra med utbildningsströmningen till de här områdena. Det är inte tillräckligt. Lärare, förskolor, vård och omsorg och allt sånt där. Va? Det måste vi lösa, annars kan det bli riktiga problem för de här verksamheterna. Så du har helt rätt där. Va? Jag blir nästan lite rädd när jag läser de siffrorna. Det var de två sakerna, jag håller helt med dig i övrigt. Sen när det gäller Sanna där så, jag håller nog med dig där när det gäller seniorpensionen. Jag tror vi skriver rätt så fluffigt om det, att det kan vara intressant att titta på. Och de bedömer ju att det skulle vara 17 000 personer i Danmark som skulle omfattas av den här. Och du har nog rätt, det är lite slagsida åt män där. Så att nu sitter det ju en utredning. Regeringen har ju gett Samuel Engblom uppdrag att se över förtidspensionssystemet eller systemet sjukersättning. Så det går ju att arbeta in det i det, va. Det går inte att ha det stränga förtidspensionssystem vi har. Jag menar inte att det gamla där man kunde förtidspensionera arbetsmarknaden själv var bra, men nu har vi gått från en nyttighet till en annan nyttighet. Sen när det gäller det här med deltid och så har du rätt Sanna. Outnyttjat arbetskraftsutbud är ju inte bara den öppna arbetslösheten eller arbetslösheten, utan det är ju även latent arbetssökande så att säga, men också de som är deltidsarbetslösa. Inte minst kvinnor som du nämner, det är många som vill öka sin arbetstid men inte förmår det. Jag tycker det är lite konstigt att det ska ta så lång tid att öka heltidsanställningarna så mycket så att de som vill också kan ha den möjligheten. Så att sen det här demografin till Göran, så självklart, men vi ville begränsa utrymmet, vi tycker fortfarande att det är mycket, men du har helt rätt i det. Sen då, jo, slutligen skattereformen, eftersom jag själv känner det måste göras en sådan, och man undrar ju varför regeringen inte själva driver frågan och tillsätter en utredning där man har med den här viktiga frågan om kommunalskatterna, väga in utjämningssystemet. Men jag tror också att man måste titta på kapitalskatterna, men du har ju helt rätt i det att kommunalskattefrågan är ju oerhört central. Men det måste man ju göra i en utredning, så jag förstår inte varför man inte driver det. Jag tycker man skulle frigöra sig från januariavtalets parter där. Precis som i pensions... Jo, pensionsfrågan kan ge en konsumentupplysning. Idag gick jag in på pensionsmyndighetens hemsida, och vad är det jag ser? Jo, att nu har han lagt ut en analys över att höja pensionsavgiften från 17,21 till 18,5. Och det är regeringen som har beställt det uppdraget, och det är klart nu. Med effekter och analys och så. Tack Christer. Ja. Stefan? Ja, Christer kommenterade i stort sett allt jag tänkte kommentera. Så att, jag tänkte bara säga så här apropå det här med hur arbetsprocessen har varit. Och det kan ju också vara en liten så här, ursäkt om att vi inte tillräckligt mycket skrev om demografin och deltidsfrågan och sånt där. Det är ändå så att när vi började skriva den här boken så är det möjligt att skriva en bok om allt och få in det på 220 sidor. Alltså det var det. Vi har suttit och gått igenom forskning och statliga utredningar och alltihopa. Vi ska bara veta hur mycket vi har varit tvungna att stryka. Det är sådana saker som är det svåra många gånger. Vår ambition var, och det jag är glad över att ni säger, vår ambition var folkbildande.
och naturligtvis också opinionsbildande. Och det har gjort att jag känner väl en, så här, när Sanna säger att jag, vi, det här med just kvinnor och kvinnliga arbete, vi tog upp det mycket under det här med visstidsproblematiken och sånt där. Och nu ska vi inte göra en ny bok, men vi kanske kommer en ny upplaga här om ett antal år. Då kan vi lova att jag ska försöka få med lite mera av vad ni säger. Och det är jättebra att få de synpunkterna, tycker jag. Sen så kommer det inte bli de här långa texterna då, utan vi får försöka koncentrera det så mycket det går. Men jag tycker det är jättebra synpunkter, och jag känner mig också, precis som Christer, här, lite stärkt. Det har varit mycket att gå igenom, men å andra sidan så att ni säger också att ni tycker att den är lätt, så känns det, ja, men då har vi nått i alla fall en av våra ambitioner. Det var att det här ska inte vara en akademisk krånglig bok, utan den ska vara en lättläst pedagogisk bok, och det tycker jag känner mig stärkt i. Så tack för kommentarerna. Tack så mycket. Jag tänkte, Susanna och Göran, vill ni ha något avslutande och vill ni ha hjälp på vägen om ni inte vet vad ni ska säga, så tänker jag, det finns ju en diskussion just nu om, så att säga, när vi ser liksom tiden efter corona, som förhoppningsvis kommer ganska snart, då har ni båda varit inne på utmaningar och så. Och det finns ju också en diskussion som väldigt mycket anknyter till boken, som handlar om, så att säga, ramverk och så att säga, möjligheten att stimulera ekonomin och, ja, låninvestera. Det finns en diskussion där om ramverkets framtid, alltså ramverket för finanspolitiken. Hur ser ni på det? Och sen ett avslutande ord, så att säga. Och ni kan gärna också få säga något avslutande om detta när vi är klara sen. Så vill du börja, Susanna? Petra har mycket på. Lite allmänt när det gäller det rampolitiska, alltså det finanspolitiska ramverket. Alltså, jag tycker vi har fastnat i att, och jag ser med oro på vad som händer med budget för 2023, för 2024. Att vi då ska återgå till oerhört strama regelverk bara för att inte statsskulden ska få öka och så vidare. Utan vi behöver verkligen satsa. Och jag håller helt med vad Göran sa och var inne på här mot slutet när det gäller utbildning som ett verktyg för att vi ska komma vidare. Och när det gäller min käpphäst full sysselsättning, så det är problematiskt med när vi har arbetsgivare i Sverige som säger nej, det finns ingen kompetens i Sverige, det är arbetskraftsbrist. Och summa summarum så är frågan, okej, är det verkligen det? Eller är det till de villkor som erbjuds? Och där håller jag med Göran att facken har en stor uppgift framför sig. Vi har jättemycket att göra just när det gäller schyssta villkor. Att det faktiskt är anställningar som man både kan leva med och av och utvecklas med. Och det är väl där vi från LO-sidan har vår allra största roll. Men vi kommer aldrig att ge upp kampen för ett jämlikt samhälle. Jag stannar där. Tack, Susanna. Göran, avslutningsord. Jag behöver inte säga så mycket om ramverket, utan bara konstatera en sak. Klarar vi sysselsättningen så klarar vi också finanserna. Så är det ju. Och det hänger ihop. Och sen kan ju då så säga starka finanser göra att vi kan bedriva politik. Jag sa någon gång när vi fick ordning på de svenska finanserna att vi gjorde ju inte det därför att vi ville abdikera, utan vi gjorde ju det därför att vi ville ha ett instrument som gick att använda. Det var ju en orimlig situation att den offentliga sektorns företrädare hela tiden ska be den privata sektorns företrädare om lån för att få göra olika typer av projekt. Det ska ju vara egna resurser, och egna resurser ska helst inte vara lånade pengar. Faktiskt fortsatt ganska övertygad om att det skulle passa oss för, även om jag förstår ett resonemang om kapital och driftbudget, men håll det där, vi har så starka finanser nu så vi behöver inte köra det varvet. Sen så varnar jag också för ett läge där man tror liksom att det är fri dragningsrätt på offentliga pengar. De är också ändliga.
Och just nu så har vi en internationell våg, uttryckt då i OECD och IMF, som säger att vi kan satsa ganska stora resurser av finanspolitiska medel som görs i USA just nu. Jag är anhängare av det också, men jag varnar för en situation då det kan slå över i sin motsats. Så man plötsligt säger att nej, så här kan vi ju inte hålla på och låna en massa pengar och bara sprätta ut dem. Nu måste vi strama åt igen. Och det kan vara 5 år bort, det kan vara 10 år bort. Men samtidigt som det har skett, den här stimulansen av enskilda hushåll, så har det ju pågått en längre tid väldigt stor stimulans av den finansiella sektorn. Fantastiska resurser som har pumpats ut i form av så kallade kvantitativa easings, alltså lättnader för att hålla igång det finansiella systemet, som också har skapat väldigt starka och snabba förmögenhetsökningar hos många människor. Och när det här så småningom ska stramas åt, så finns det ju väldigt risk för att det inte i den här sektorn kommer att stramas åt, utan det är den andra. Och om man då skuldsatt sig för hårt, då sitter man väldigt illa till. Att behålla greppet om de gemensamma finanserna, det är väldigt viktigt för att kunna slåss för jämlikhet. Och behålla greppet om de gemensamma finanserna, det är viktigt för att kunna slåss för full sysselsättning. Om man tappar det där greppet, ja, då tar andra över och har rätten att tolka. Och då har vi en ny nyliberal era, kanske, av det försäkrande slag som vi har bakom oss. Nej, så håll i pengarna, även om de ska... Alltså, håll i pengarna för att kunna använda dem. Håll i pengarna för att kunna se till så att de utnyttjas för att växa. Det är en väldigt viktig avvägning. Sen ja, en mycket enkel reflektion inför 1 maj. Det är faktiskt så att vi inte kan träffas till våra gemensamma 1 maj-firanden på grund av corona. Det är väldigt viktigt att den här typen av aktiviteter då får växa istället. Därför att nästa år, då ska vi kunna höja våra röda fanor och höra blåsorkestern stämma upp internationellt. Och då ska vi gå tillsammans för att demonstrera. Och det som kommer att stå längst fram på det första textseglet, det vet vi vad det är. Det är full sysselsättning. Och det är det vi har talat om ikväll. Och på så sätt knyter det här väl an till 1 maj. Tack ska ni ha. Tack Göran. Tack Susanna. Jag tycker våra författare får ett mycket kort avslutningsord här. Om ni har någon reflektion. Jag håller som tidigare i allt väsentligt med Göran. Nu ska jag vara lite filosofisk här. Vi ska givetvis inte på något sätt äventyra sunda, skulle jag vilja säga, offentliga finanser. Det får man inte göra. Det är redskapet. Både Wigforss och Sträng, tycker jag, som har lite som förebild, sa just att det här är redskapet för en god progressiv reformpolitik. Men det gäller ju att hitta en avvägning mellan å ena sidan det du säger, Göran, och där har vi lite dåliga mått, va? Vi har ju försökt resonera kring det här lite tekniskt med statsskuldsekvation. Å andra sidan måste vi då se till att vi använder just musklerna för att skapa det här som vi pratar om i boken. Och det är den här avvägningen som är konstig. Jag tycker ibland att man har haft ytterligheter. Vissa jämför det här med företagens ekonomi och hushåll. Kan man läsa Gunnar Myrdal 34 där han gjorde skillnad mellan hushåll och företagsekonomin ena sidan och statsekonomin. Det är den här avvägningen. Och det var ju så tidigare när Sträng hade ansvaret med en enorm reformpolitik. Det var ingen som ifrågasatte att han äventyrade statsfinanserna. Samtidigt kunde han, nu var det en god utveckling med tillväxt, men kunde han också leverera reformer. Det är så socialdemokratin. Jag menar lite i boken också att tyvärr har vi varit lite för försiktiga efter din tid nu här, när det gäller det här att värna om det, som gjort att vi inte har kunnat klara det här med finansiera välfärden, vi tar äldreomsorgen och skapa medel för att öka sysselsättning. Det är den här avvägningen, jag vet inte var vi ligger där riktigt idag. Stefan? Ja, och det är fantastiskt att jag med Göran och Susanna och Christer ska få sista ordet. När har det hänt någon gång, kan jag säga? Så här, men i alla fall... Det beror på tekniken. Ja, digitala. jag tänkte, jag ska försöka också här, lite filosofiskt. Francis Bacon sa att pengar det är som gödsel.
Och gödsel gör endast nytta om de sprids på åkrarna. Och på något sätt så tycker jag också det är detsamma. Ett problem som vi har haft har varit att pengarna har lagts på den här gödselstacken och inte spridits och därför gjort den nyttan de skulle kunna göra. Och med det så tycker jag att försöka sammanfatta vår del av vad vi tycker är viktigt i den här boken, ska jag vilja säga. På kort sätt. Tack. Och så fick jag sista ordet. Tack så mycket, Stefan. Jag vill bara säga, avsluta och säga att det har varit ett otroligt fint samtal. En annan gång så ses vi på riktigt och då hade jag gärna bjudit på ett glas mineralvatten här efteråt och kanske en bit mat också. Men tack för detta samtal. Tack Stefan Kalén och Christer Persson som har skrivit den här väldigt fina boken som ni kan köpa i bokhandeln. Recensionsdag här om några dagar. Tack Göran Persson, tidigare partiordförande och statsminister. Tack Susanna Gideonsson, LO-ordförande, nuvarande LO-ordförande. Och jag tycker att det här samtalet visar på att arbetarrörelsen faktiskt har, som en annan boktitel angav, sina bästa dagar framför sig. Och att den här boken visar var någonstans den vägen ligger. Tack ska ni ha. Tack för mig. Tack för en fin kväll. Nu går vi ut och tar vara på sommarnattens leende. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Hej med. Tack ska ni ha. Hej då. Hej.